Hej, jag heter Filip och jag är tandläkare och klinikchef på Akonatas klinik här i Malmö. Vi är en av få kliniker i Skåne som erbjuder tandvård under narkos. Och detta är ett alternativ för dig som tycker det är extremt jobbigt att komma till tandläkaren för att få genomföra en behandling. Gå in på vår hemsida där du kan läsa på mer vad just narkostandvård innebär för dig.